Hej på allesammans, vad kul det ska bli att lira för er här. Jag tänkte jag ska börja med att presentera mitt ärade band. På bas har vi Patrik Gamm, trumma Christian Kvällstad, gitarr Daniel Ruborg. På kör Daniel Persson och faktiskt en elev till mig på Norrgårdsskolan, Elin Chamon, som gör sin premiär på en stor scen. Jag tycker hon kan få en applåd. Yes, vi ska köra tre låtar som jag har skrivit här. Den första heter Change. To her aid that day.
she was on her own as they ravaged her soul. So afraid, she just prayed for them to let her go, but no one came. Said no one came to her. Vi har kommit fram till vår sista låt som heter Clueless. Nu ska vi svänga loss hjärnet. Tack som fasen för att ni kom hit och lyssnade. Tack Filip för det fantastiska ljudet som vanligt. Mattias Törnberg med band tackar för sig med Clueless. Trespass onto our bread, onto our bread.